Efter en tid när man har levt med sin diagnos så brukar vi prata om att man kommer vidare till ett mer bearbetande stadium. Att man på ett djupare plan börjar i sin vardag omsätta sjukdomen i praktik. Vad innebär det här för mig? Hur ska jag leva mitt liv nu? Vad innebär det för mina möjligheter att gå mot de mål jag tidigare haft? Det är fortfarande en tid med starka känslor, en stor sorgeprocess kring det vi har förlorat. Men det brukar också vara en tid när vi kan återknyta kontakten med andra och vara i relation med andra mer än vad vi har orkat innan. Det är ett sätt som man kan strukturera sina tankar och känslor på och reda ut lite vad som är vad. Och också få ett stöd vidare och få input i hur man kan tänka vidare. Vissa människor tycker att det här är svårare än andra och vill kapsla in och hålla inom sig. Men kan ju ändå uppleva att det är skönt att få stöd, men kanske hellre från någon utomstående. Och då kan det vara en god idé att söka professionellt stöd. För vissa är det viktigt att skydda sina nära och kära och att man inte vill belasta dem mer än man tycker kanske att man redan gör när man är sjuk. För vissa som är i den här fasen så kan man börja få höra och själv fundera över om man måste acceptera sin sjukdom, man måste gilla sin sjukdom. Att acceptera sin sjukdom, det är en sak, och det innebär inte att man gillar sin sjukdom, det behöver man aldrig göra. Men däremot så kan det vara så att man med acceptans då, så menar vi att man behöver ta in sjukdomen i alla livets delar. Den behöver få vara med i hur man planerar och hur man tänker i sin vardag för att det ska bli ett integrerat liv som man kan leva så helhjärtat som möjligt. Slutligen kan man prata om ett tema som kallas nyorientering. Lite som det låter så handlar det om att man börjar tänka även på sin framtid och orientera sig mot vad som är viktigt för en. Och det kan ju många beskriva som har drabbats av sjukdom, att det här är möjligheten att engagera sig ännu mer i sitt liv utifrån det som man värderar högt. Och det är någonting som vi kallar för värderad riktning. Och när man har fått syn på vad man värderar högt, att då välja att agera mer i linje med det och att känna ett ökat engagemang. Och det brukar kunna vara en positiv sida av att göra den här resan med en sjukdom i sitt liv.